clear on today of the position, thank you. Yeah. Now everybody will start, right? Yeah. We can also put the team. Och då står precis som det är, de kommer upp och ska ställa några samma frågor. Publiken, ni får gärna vara med och se hur som är snygga publiken.